Det gäller ju att hålla koll på vad de gör. Har Nacka gjort comeback? Varför ingen berättat det? När han möter mig, då skamfar det riktigt tufft. Har de känt sig hotade av Nacka? Ja, det låter ju lite jobbigt. Det tror jag att de gör helt rätt i. Jag vet ju inte vad jag ska göra. Så här. Ska jag lägga handskarna på hyllan? Om man är ett hot mot mig, inte som jag ser just nu. Nytt snabbspel på Stryktipset. Se bara Nacka så får du färdigtippade expertradar. Får rätt svårt att hänga med gubbkyven.